Älskar, älskar inte Tony förkastar bonusmammans beteende, infekterade bråket, blir illamående. Tony Björk medverkande tillsammans med flickvännen Christy i reality-serien Älskar, älskar inte, i vilken en del konflikter uppstod med bonusmamman Annika. Förhänt berättar tvåbarnspappan om den såriga relationen idag. Tony Björk, 48, och kärleken Christy, 24, blev kända för svenska folket i samband med sin medverkan i realityprogrammet Älskar, älskar inte. Christy är från Filippinerna och i tv-serien får vi följa deras relation när hon följer med honom till Sverige. Idag tar de hand om de två döttrarna Melissa, 4, och Arabella, 1, tillsammans. Arabella har Tony och Christy fått tillsammans, medan Melissa inte är Tonys biologiska dotter, men han är lika mycket pappa till henne som sin yngsta. Älskar, älskar inte Tony återförenad med Christy, nya livet efter utmattningen. När Hent ringer upp Tony för att kolla läget, har det hänt mycket sedan sist. Efter att ha varit sjukskriven för utmattning en tid, arbetar han sedan årsskiftet 100% igen. Christy är efter lite strul med visum tillbaka i Sverige och har börjat gå i skolan för att lära sig språket. Dessutom har lilla Arabella nyligen skolats in på förskolan och rutinerna börjar verkligen sätta sig ordentligt för den återförenade familjen. Det har gått några månader då det bara har varit att gå hemma för henne, så det har varit lite tråkigt. Men nu när Bella börjat på dagis och hon på SFI har det blivit mer av den här vanliga vardagen. Det är skönt att få komma ut lite och inte bara sitta inne, säger Tony till Hent. På ett annat plan är saker och ting ganska oförändrade, nämligen Tonys relation med sin bonusmamma Annika. Hon var enligt många en stark karaktär i programmet, då hon inte höll sig från att ge raka rör. Disputen med Annika blev känsligt därefter. En egenskap som gjorde att de två bråkade en del, då Tony menade på att Annika lade sig i Hans och Christys relation för mycket. Jag orkar inte ställa mig i den boxningsringen. Jag vill bara låta saker rinna ut i sanden så får man se sen, säger Tony nu om det hela. Allt började enligt honom på riktigt då Annika på ett frispråkigt sätt valde att tala ut om deras situation i en intervju med Anis Don Demina på hans YouTube-kanal. Det blev känsligt därefter, för det hon spydde ut sig i den. Jag har bara sett det en gång, men jag vill inte se det fler gånger. Jag blev illamående efter om jag ska vara ärlig. Kan ångra sin medverkan i programmet, både ja och nej. I den ska Annika berätta bland annat hur Tony och Christy har frusit ut henne genom att inte bjuda henne på exempelvis bonusbarnbarnet Arabellas ettårsdag. Det finns ju anledningar till saker och ting. Hon har varit väldigt på, och hon har inget filter ibland. När man tittar på programmet i efterhand så ser man. Hon har velat vara stjärnan och ta plats, vara i centrum helt enkelt. Ångrar du att ni var med i programmet? Både ja och nej, samtidigt så har jag tyckt att det har varit roligt. Jag har jättemånga nu som man pratar med, som är positiva och glada för en, som kommer fram och ger positivitet. De ser att man har kämpat och allt det här. Hent har sökt Annika.